Lektion 1. Tidshantering. Hej Anna, samma här. Jag har kämpat för att hålla mig till mitt schema den senaste tiden. Vad sägs om dig? Hej John. Jag kan relatera. Tidshantering kan vara utmanande, särskilt när det finns många uppgifter att jonglera. Absolut. Jag blir lätt distraherad och får inte ut det mesta av min tid. En strategi som har hjälpt mig är att sätta tydliga mål för varje dag och prioritera uppgifter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag borde försöka sätta specifika mål för att hålla mig fokuserad och organiserad. En annan användbar teknik är att dela upp större uppgifter i mindre, mer hanterbara. Det är vettigt. Att dela upp uppgifter i mindre steg kan få dem att verka mindre överväldigande. Ja, och det ger dig en känsla av framsteg när du slutför varje mindre uppgift. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Har du några andra tips för bättre tidshantering? En sak som fungerar för mig är att använda en planerare eller digital kalender för att schemalägga mina aktiviteter. Det är ett bra förslag. Att ha en visuell representation av mitt schema kan hjälpa mig att hålla mig på rätt spår. Dessutom är det viktigt att avsätta tid för pauser och egenvård. Det hjälper till att upprätthålla produktiviteten. Du har rätt. Jag glömmer ofta att ta pauser och det påverkar min produktivitet på lång sikt. Kom ihåg att det handlar om att hitta en balans mellan arbete och vila. Att ta pauser kan faktiskt öka effektiviteten. Jag kommer att ha det i åtanke. Ibland är det lätt att förbise vikten av egenvård. Absolut. Att ta hand om oss själva är avgörande för det övergripande välbefinnandet och effektiv tidshantering. Tack för att du delar med dig av dessa tips. Jag uppskattar dina insikter. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att öva bra tidshantering tar tid och ansträngning. Jag förstår. Jag ska börja implementera dessa strategier och arbeta för bättre tidshantering. Jättebra. Jag är övertygad om att med konsekvent övning kommer du att se förbättringar i att hantera din tid effektivt. Tack så mycket. Jag är tacksam för ert stöd. Här är bättre tidshantering och ökad produktivitet. Lektion 2. Överväganden för outsourcing. Hej Anna. Jag har läst några facktidningar nyligen. Ska vi överväga att outsorka några av våra uppgifter? Hej John. Det är en intressant idé. Outsourcing av vissa uppgifter kan ha sina fördelar. Vilka uppgifter tänker du på? Tja, jag funderade på att outsorka vår kundsupport till ett specialiserat callcenter. Det kan vara en bra idé. Det skulle göra det möjligt för oss att fokusera mer på vår kärnverksamhet samtidigt som vi säkerställer kundservice av hög kvalitet. Ja, och det kan också hjälpa oss att spara kostnader på lång sikt. Vi kan utforska olika outsourcing-alternativ och jämföra priser. Absolut. Det är viktigt att göra grundlig forskning och hitta en pålitlig outsourcing-partner som passar våra behov.
Vi kan börja med att kontakta några outsourcingföretag och begära förslag för att se vad de kan erbjuda. Det är en bra plan. Vi kan utvärdera deras tjänster, expertis och prissättning för att fatta ett välgrundat beslut. En annan fördel med outsourcing är att det kan ge tillgång till specialiserade färdigheter och resurser som vi kanske inte har internt. Det är sant. Vi kan utnyttja expertis från yrkesverksamma som är dedikerade till specifika områden i vår verksamhet. Det skulle också göra det möjligt för oss att skala vår verksamhet lättare under hektiska perioder eller när vi behöver extra support. Denna flexibilitet kan vara en stor fördel för vår verksamhet. Vi kan anpassa oss till förändrade krav mer effektivt. Vi bör dock också överväga de potentiella utmaningarna med outsourcing, såsom kommunikation och datasäkerhet. Absolut. Vi måste se till att det finns tydlig och effektiv kommunikation mellan vårt team och outsourcingpartnern. Och vi måste införa lämpliga dataskyddsåtgärder och se till att känslig information hanteras säkert. Jag håller med. Det är viktigt att ha lämpliga kontrakt och avtal på plats för att skydda våra intressen och upprätthålla sekretess. Sammantaget kan outsourcing vara ett strategiskt drag för vår verksamhet, men vi måste väga för- och nackdelar innan vi fattar ett beslut. Definitivt. Det är viktigt att utvärdera de potentiella fördelarna mot riskerna och se till att outsourcing överensstämmer med våra mål. Jag är glad att vi diskuterade detta. Det har gett mig ett tydligare perspektiv på möjligheterna och övervägandena med outsourcing. Jag är glad att jag kunde bidra till diskussionen. Låt oss fortsätta att utforska detta ämne ytterligare och fatta ett välgrundat beslut. Absolut. Låt oss samla mer information och göra ett genomtänkt val som kommer att gynna vår verksamhet på lång sikt. Lektion 3. Resmål. Hej Anna. Jag har undersökt resmål och jag behöver lite råd. Kan du hjälpa mig? Hej John. Självklart hjälper jag gärna till. Vilka destinationer funderar du på? Jag har hört bra saker om Halong Bay och Hoi An. De är båda i Vietnam och jag funderar på att lägga till dem i min måste-besökslista. Det är utmärkta val. Jag håller helt med. Halong Bay är känd för sina fantastiska kalkstensöar och smaragdvatten. Det var precis det som fångade min uppmärksamhet. Bilderna jag sett är hisnande. Jag kan inte vänta med att få bevittna skönheten personligen. Du kommer inte bli besviken. Halong Bay erbjuder olika aktiviteter som kajakpaddling och båtturer som gör att du kan utforska det fascinerande landskapet. Kajakpaddling och båtturer låter som fantastiska sätt att fördjupa mig i de naturliga underverken i Halong Bay. Jag kommer definitivt att ge dem ett försök. Och glöm inte att besöka de närliggande grottorna, som den berömda Sung Sot Cave. De är som dolda skatter som väntar på att upptäckas. Jag ska se till att utforska grottorna också. Det kommer att lägga till ett extra element av äventyr till min resa. Låt oss prata om Hoi An. Hoi An är en charmig stad känd för sin välbevarade antika arkitektur och sin livliga Likta-festival. Kombinationen av historia och kultur är det som drar mig till Hoi An.
Jag är glad att vandra genom dess gator och njuta av atmosfären. Var noga med att besöka den japanska täckta bron, en symbol för staden. Det är ett vackert exempel på japansk arkitektur och har historisk betydelse. Den japanska täckta bron är definitivt på min lista. Jag tycker om att lära mig om olika kulturer och deras arkitektoniska influenser. Du hittar också många skräddarsydda butiker i Hoi An. Det är känt för sina skräddarsydda kläder. Du kan få unika bitar gjorda just för dig. Det är fascinerande. Att ha skräddarsydda kläder skulle vara en speciell souvenir från min resa. Jag ska definitivt kolla in skräddarbutikerna. Underbart! Vietnam är ett vackert land med så mycket att erbjuda. Halong Bay och Hoi An är bara en smak av dess rika kulturarv. Jag kan inte vänta med att uppleva allt. Tack för dina rekommendationer. Dina insikter har varit ovärderliga för att forma mina reseplaner. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att omfamna det lokala köket och engagera dig med det vänliga vietnamesiska folket. Absolut. Att prova den lokala maten och få kontakt med lokalbefolkningen är viktiga delar av min reseupplevelse. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 4. Att hålla hemligheter. Hej Anna. Har du någonsin behövt hålla en hemlighet som var svår att hålla? Hej John. Definitivt. Det har funnits tillfällen då jag var tvungen att hålla mina läppar förseglade och inte spilla hemligheten. Det kan vara tufft, eller hur? Hur lyckas du hålla en hemlighet utan att låta den glida? Ett tillvägagångssätt som jag tycker är användbart är att påminna mig själv om vikten av förtroende och konsekvenserna av att avslöja hemligheten. Det är en bra poäng. Att betona betydelsen av förtroende kan hjälpa oss att hålla fast vid att hålla hemligheten. Absolut. Jag försöker också undvika situationer eller samtal där hemligheten av misstag kan komma upp. Det är en smart strategi. Att undvika potentiella triggers kan minska risken för att oavsiktligt avslöja hemligheten. En annan sak jag gör är att avleda konversationen om någon börjar komma för nära ämnet hemligheten. Det är en smart taktik. Omdirigering av konversationen kan hjälpa till att undvika eventuella glidningar och upprätthålla sekretessen. Dessutom väljer jag mina förtrogna klokt. Jag delar bara hemligheter med människor jag litar helt på och vet kan hålla den konfidentiell. Att välja pålitliga individer är avgörande. Att dela en hemlighet med fel person kan leda till oavsiktliga läckor. Exakt. Det är viktigt att bedöma tillförlitligheten och diskretionen hos de människor vi anförtror oss till. Finns det några tekniker du använder för att motstå frestelsen att dela hemligheten med andra? Ja, jag påminner mig om de potentiella negativa konsekvenserna och den inverkan det kan ha på den person som anförtrott mig hemligheten. Det är en bra poäng. Att överväga den potentiella skada som kan uppstå genom att avslöja hemligheten kan hjälpa oss att motstå frestelsen. Det är också viktigt att komma ihåg att hålla en hemlighet visar vår integritet och tillförlitlighet som individer. Jag håller med.
Att vara känd som någon som kan lita på känslig information är ett värdefullt rykte att upprätthålla. Definitivt. Förtroende är en grundläggande aspekt av alla relationer, och att upprätthålla det förtroendet kräver att vi respekterar våra åtaganden om sekretess. Det är uppenbart att hålla en hemlighet kräver disciplin och en stark känsla av ansvar. Absolut. Det är en färdighet som kan utvecklas och stärkas över tid. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Det har varit bra att lära sig om olika strategier för att hålla hemligheter. Lektion 5. Reseplanering. Hej Anna, jag har funderat på vår kommande resa. Vi bör planera vår resplan för att se till att vi inte missar någonting. Hej John, det är en bra idé. Vi kan inkludera en blandning av populära turistattraktioner och pärlor utanför den slagna vägen. Definitivt. Vi bör börja med att undersöka sevärdheter och landmärken som du måste se på destinationen. Ja, och vi kan också kolla efter speciella evenemang eller festivaler som händer under vårt besök. Det skulle vara fantastiskt att uppleva den lokala kulturen. Det är en bra poäng. Vi vill inte missa några unika kulturella upplevelser. Vi bör markera dem på vår resplan. Absolut. Det är också viktigt att avsätta tillräckligt med tid för varje aktivitet eller attraktion. Vi vill inte känna oss rusade. Rätt. Vi bör överväga öppettider för museer och andra intressanta platser för att planera vårt schema därefter. En annan sak att tänka på är de tillgängliga transportalternativen. Vi bör undersöka de bekvämaste sätten att ta sig runt. Bra tänkande. Vi kan titta på kollektivtrafik, som bussar eller tåg, samt guidade turer eller cykeluthyrning. Det skulle också vara bra att nå ut till vänner eller bekanta som har varit på destinationen tidigare. De kan ha rekommendationer. Ja, att få insidertips kan vara värdefullt. De kan föreslå dolda pärlor eller lokala restauranger som vi inte skulle hitta i reseguider. Absolut. Vi kan också använda reseforum eller appar online för att läsa recensioner och rekommendationer från andra resenärer. Det är en bra idé. Att höra om andras erfarenheter kan ge oss en bättre känsla av vad vi kan förvänta oss och hjälpa oss att fatta välgrundade beslut. Vi bör också tillåta viss flexibilitet i vår resplan för att redogöra för oväntade upptäckter eller spontana aktiviteter. Jag håller med. Att lämna utrymme för spontanitet kan ofta leda till de mest minnesvärda upplevelserna under en resa. Slutligen bör vi ha en budget i åtanke när vi planerar vår resplan. Det är viktigt att avsätta medel för boende, måltider och aktiviteter. Absolut. Vi vill inte spendera för mycket eller bli överraskade av oväntade utgifter. Budgetering är en viktig del av reseplaneringen. Håller med. Genom att överväga alla dessa faktorer kan vi skapa en väl avrundad resväg som gör att vi kan få ut det mesta av vår resa. Jag är glad att börja planera och se till att vi får en oförglömlig reseupplevelse. Låt oss komma igång. Definitivt.
Låt oss samla den information vi behöver och skapa en resväg som kombinerar det bästa av vad destinationen har att erbjuda. Jag ser fram emot det. Den här resan kommer att bli fantastisk. Lektion 6. Spännande hobbyer. Hej Anna, jag har utforskat olika hobbyer nyligen. Det har varit ganska intressant. Vad sägs om dig? Hallå, det låter spännande. Jag har varit engagerad i olika hobbyer ett tag nu. Det är ett bra sätt att varva ner. Det är underbart. Jag är nyfiken. Hur länge har du gjort dessa hobbyer? Väl, jag har ägnat mig åt några av dessa hobbyer i flera år, medan andra har jag nyligen plockat upp. Det är imponerande. Det måste vara givande att ha utvecklat sina färdigheter över tid. Absolut. Det är tillfredsställande att se framsteg och förbättringar i de aktiviteter jag tycker om. Jag försöker hitta en hobby som jag kan hålla fast vid på lång sikt. Några förslag. Det finns så många möjligheter. Vilka är dina intressen eller saker du alltid har velat prova? Jag har alltid varit fascinerad av fotografi och målning. Tycker du att det är bra alternativ? Definitivt. Fotografering och målning är båda underbara hobbyer som erbjuder kreativa utlopp och möjligheter till självuttryck. Det är uppmuntrande att höra. Jag ska ge dem ett försök och se vilken som resonerar mest med mig. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att utforska olika hobbyer hjälper dig att upptäcka din sanna passion. Jag är också intresserad av att lära mig ett musikinstrument. Har du någonsin provat att spela ett instrument? Ja, jag har. Jag har spelat piano i flera år nu, och det har varit en uppfyllande resa. Det är imponerande. Hur kom du igång med att lära dig piano? Jag tog lektioner när jag var yngre och utvecklade så småningom en kärlek till att spela. Övning och engagemang spelade en viktig roll. Det är inspirerande. Jag ska titta på att hitta en nybörjarklass för det instrument jag väljer. Det är en bra idé. Att lära av en lärare eller gå med i en gruppklass kan ge vägledning och stöd. Förutom hobbyer, ägnar du dig också åt fysiska aktiviteter eller sport? Ja, det gör jag. Jag tycker om att gå på regelbundna löpningar och träna yoga för att hålla mig aktiv och upprätthålla en hälsosam livsstil. Det är jättebra. Fysiska aktiviteter är ett fantastiskt sätt att hålla både kropp och själ i god form. Absolut. Motion och sport hjälper till att förbättra det allmänna välbefinnandet och kan också vara mycket roligt. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter och förslag. Jag är glad att utforska dessa hobbyer ytterligare. Lektion 7. Skydda värdesaker med ett värdeskåp. Hej Anna, har du någonsin funderat på att använda ett värdeskåp för dina värdesaker? Hej John. Ja, jag har. Det är ett utmärkt sätt att säkerställa säkerheten och skyddet av viktiga tillhörigheter. Absolut.
Värdeskåp erbjuds vanligtvis av banker och erbjuder ett säkert förvaringsalternativ. De är verkligen säkra. Lådorna förvaras vanligtvis i ett valv med avancerade säkerhetsåtgärder. Det stämmer. Valven är utrustade med övervakningssystem och åtkomstkontroll för att förhindra obehörig inträde. Det är tröstande att veta att våra värdesaker är skyddade. Säkerhet är högsta prioritet. Definitivt. Värdeskåp är särskilt användbara för att lagra viktiga dokument som pass, testamente eller egendomshandlingar. De är också bra för att lagra värdefulla föremål som smycken, arvegods eller sällsynta samlarföremål. Absolut. Att förvara dessa föremål i ett värdeskåp minimerar risken för förlust eller skada. Det är viktigt att notera att innehållet i ett värdeskåp vanligtvis inte är försäkrade. Vi bör kolla med banken om deras policy. Det är en bra poäng. Vi bör fråga om försäkringsalternativ eller överväga att få separat täckning för våra värdesaker. Dessutom är det viktigt att hålla en inventering av de föremål vi lagrar i säkerhetsboxen. Dokumentation är nyckeln. Absolut. Att ha en detaljerad inventering hjälper oss att hålla reda på våra tillhörigheter och tillhandahålla bevis på ägande om det behövs. Vid åtkomst till kassaskåpet behöver vi vanligtvis uppvisa korrekt identifiering. Det är ett extra lager av säkerhet. Rätt. Banker kräver identifiering för att säkerställa att endast behöriga personer kan komma åt rutan. Det är också viktigt att hålla lådans nyckel eller passerkort säkert och åtskilt från våra personliga tillhörigheter. Absolut. Vi bör behandla nyckeln eller passerkortet med samma nivå av omsorg och säkerhet som värdesakerna inuti lådan. Slutligen är det en bra praxis att granska bankens villkor angående värdeförvaringsboxen. Att vara informerad är viktigt. Det stämmer. Vi bör förstå avgifterna, åtkomsttider och andra relevanta policyer innan vi hyr ett värdeskåp. Tack så mycket. Jag uppskattar dina insikter om fördelarna och övervägandena med att använda ett värdeskåp. Tack också. Det är alltid viktigt att prioritera säkerheten och skyddet av våra värdesaker. Håll dig trygg och säker. Lektion 8. Kul och träning. Hej Anna. Jag har funderat på att organisera ett roligt evenemang för alla i vårt samhälle. Vad tycker du? Hej John. Det är en bra idé. Det är viktigt för människor att ha ett utrymme att ha kul och träna. Jag är säker på att det kommer att bli väl mottaget. Jag funderade på att arrangera en gemensam idrottsdag. Vi kan ha olika spel och aktiviteter för människor i alla åldrar. Det låter fantastiskt. Det kommer att uppmuntra alla att träffas, umgås och vara aktiva. Exakt. Vi kan ha vänliga tävlingar som stafettlopp, dragkamp och till och med tribentlopp. Det är utmärkta idéer. Det kommer att ta fram konkurrensandan och skapa en livlig atmosfär.
Jag överväger också att inkludera några icke-konkurrenskraftiga aktiviteter som yoga eller dansklasser för dem som föredrar en annan typ av träning. Det är ett tankeväckande tillägg. Det är viktigt att tillgodose olika intressen och fitnessnivåer. Jag funderade på att ha några hälsosamma förfriskningar tillgängliga också, som fruktspett och infunderat vatten. Det är en bra idé. Det kommer att främja hälsosamma matvanor och ge en uppfriskande godbit för alla. Jag behöver några volontärer för att hjälpa till med organisationen. Skulle du vara intresserad av att hjälpa till? Absolut. Jag skulle gärna hjälpa till att göra evenemanget till en framgång. Det är fantastiskt. Din expertis och entusiasm kommer att vara ovärderlig. Tack så mycket. Jag är glad att bidra till en så rolig och meningsfull händelse. Låt oss börja planera och sprida ordet. Jag är säker på att vårt samhälle kommer att uppskatta ansträngningen. Definitivt. Vi kan skapa flygblad och använda sociala medier för att skapa intresse och samla deltagare. Bra idé. Vi kommer att se till att alla vet om den kommande samhällsidrottsdagen. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara en fantastisk möjlighet för vårt samhälle att träffas. Tack för ert stöd. Tillsammans kan vi skapa en minnesvärd och trevlig händelse. Lektion 9. Sovrumsinredning. Hej Anna. Jag har renoverat mitt sovrum och jag hittade ett konstverk som matchar mitt sovrumsinredning perfekt. Hej John. Det är fantastiskt. Att hitta rätt konstverk kan verkligen knyta ihop ett rum. Vilken typ av konstverk hittade du? Det är en vacker landskapsmålning med livfulla färger och en lugn atmosfär. Det ger en touch av natur till mitt utrymme. Det låter härligt. Konstverk kan skapa en lugnande och inbjudande atmosfär i ett sovrum. Definitivt. Jag har letat efter ett stycke som speglar min personliga stil och ger en känsla av lugn. Det är viktigt att omge dig med saker som resonerar med dig och får dig att känna dig bekväm i ditt eget utrymme. Absolut. Jag tror att vår miljö i hög grad påverkar vårt humör och välbefinnande. Du har helt rätt. Ett väl inrett sovrum kan bidra till en vilsam och fridfull atmosfär. Förutom konstverken har jag också funderat på att lägga till några dekorativa kuddar och en mysig filt i min säng. Det är en bra idé. Kuddar och filtar kan lägga till både komfort och visuellt intresse till ditt sovrum. Jag har bläddrat igenom olika mönster och texturer för att hitta sådana som kompletterar det övergripande temat. Att experimentera med olika mönster, färger och texturer kan ge djup och karaktär till din sovrumsinredning. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att hitta rätt balans och skapa ett utrymme som speglar din personlighet. Absolut. Ditt sovrum ska vara en plats där du kan koppla av och varva ner efter en lång dag. Det är precis vad jag siktar på. En fridfull fristad där jag kan ladda och känna mig inspirerad.
Jag är säker på att med din uppmärksamhet på detaljer och ditt tankeväckande tillvägagångssätt kommer ditt sovrum att bli vackert. Tack så mycket. Jag uppskattar din uppmuntran. Jag är glad att se det slutliga resultatet. Lektion 10. Jakt på flygerbjudanden. Hej Anna. Har du någonsin hittat några bra flygerbjudanden? Några tips? Hej John. Ja, jag har hittat några fantastiska erbjudanden tidigare. Ett tips är att hålla utkik efter flashförsäljning eller kampanjer som erbjuds av flygbolagen. Det kan spara dig mycket pengar. Det är bra att höra. Jag planerar en resa snart. Var kommer du ursprungligen ifrån? Jag är från Kalifornien. Jag är ursprungligen från New York. Det är en livlig stad med så mycket att utforska. Vad sägs om Kalifornien? Vad gillar du mest med det? Kalifornien är känt för sina vackra stränder och soligt väder. Jag älskar de utomhusaktiviteter som det erbjuder, som vandring och surfning. Det är ett bra ställe att koppla av och njuta av naturen. Det låter underbart. Jag har alltid velat besöka Kalifornien. Kanske planerar jag en resa dit snart. Har du några rekommendationer om platser som måste besökas? Absolut. Du bör definitivt besöka den fantastiska kusten i Big Sur och utforska den ikoniska staden San Francisco med sin Golden Gate Bridge. Och naturligtvis, missa inte glamouren i Los Angeles och den hisnande skönheten i Yosemite National Park. Wow! Alla låter som fantastiska platser att besöka. Jag ska se till att lägga till dem i min reselista. Har du förresten några tips för att hitta prisvärda boende? Visst. Ett tips är att överväga att bo i budgetvänliga boenden som vandrarhem eller pensionat. Ett annat alternativ är att använda onlineplattformar som erbjuder erbjudanden på hotell och semesterbostäder. Att vara flexibel med dina datum kan också hjälpa dig att hitta bättre priser. Det är bra råd. Att vara flexibel med datum kan göra en betydande skillnad när det gäller att hitta prisvärda boende. Det ska jag tänka på när jag planerar min resa. Definitivt. Flexibilitet är också nyckeln när det gäller att hitta de bästa flygerbjudandena. Ibland, att justera dina resedatum med en dag eller två kan spara mycket pengar. Jag håller med. Det är viktigt att vara öppen för olika resedatum. Det ger dig fler alternativ och ökar dina chanser att hitta en hel del. Absolut. Så när du söker efter flyg, se till att använda olika resesökmotorer och jämföra priser. Och glöm inte att registrera dig för flygbolagets nyhetsbrev för att få uppdateringar om kampanjer och rabatter. Det är en smart strategi. Jag kommer att se till att använda flera sökmotorer och registrera mig för nyhetsbrev. Det handlar om att maximera dina chanser att hitta de dolda pärlorna. Exakt. Genom att vara proaktiv och hålla utkik efter flygerbjudanden kan du spara en betydande summa pengar. Lyckliga resor och hoppas du hittar några fantastiska erbjudanden. Tack! Jag uppskattar tipsen. Jag är glad att börja planera min resa och förhoppningsvis få några bra flygerbjudanden. Ha en underbar dag! Du är välkommen. Jag önskar dig lycka till med att hitta dessa erbjudanden. Njut av din reseplanering och ha en fantastisk dag också. Lektion 11. Effektiva presentationer.
Hej Anna, jag behöver lite råd om hur du kan stödja vår presentation. Hej John! Visst, jag kan hjälpa till. Vilken aspekt av presentationen behöver du stöd med? Jag funderade på att införliva visuals. Tycker du att det är en bra idé? Absolut. Visuella bilder kan hjälpa publiken att engagera och förbättra förståelsen. Det var vad jag tänkte också. Vilken typ av visuals föreslår du? Beroende på innehållet kan du använda diagram och grafer för att presentera data. Bra poäng. Visualisering av data kan göra det lättare att förstå. Du kan också överväga att använda bilder och illustrationer för att förmedla koncept. Jag gillar den idén. Bilder kan göra presentationen mer visuellt tilltalande. Ett annat alternativ är att inkludera videor eller animationer för en dynamisk effekt. Det låter intressant. Videor kan väcka presentationen till liv. Se bara till att bilderna är relevanta och stöder dina nyckelpunkter. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att ha ett sammanhängande budskap. Absolut. Det visuella bör förbättra den övergripande berättelsen. Vad sägs om layouten och utformningen av presentationsbilderna? Håll designen ren och snygg för att behålla fokus på innehållet. Det är vettigt. Enkla och professionella mönster är vanligtvis mer effektiva. Använd läsbara teckensnitt och lämpliga färger för bättre läsbarhet. Jag ska se till att texten är tydlig och lättläst. Tack för tipset. Du är välkommen. Konsistens i design är också viktigt under hela presentationen. Jag kommer att se till att upprätthålla ett konsekvent designtema. Det skapar ett sammanhängande utseende. Öva dessutom din presentation för att känna dig mer säker och förberedd. Det är ett bra förslag. Övning gör stor skillnad i leverans. Överväg att använda Q-kort eller anteckningar för att hålla dig på rätt spår under presentationen. Att ha anteckningar till hands kan hjälpa till att säkerställa ett smidigt informationsflöde. Och kom ihåg att engagera publiken genom ögonkontakt och kroppsspråk. Bra poäng. Att få kontakt med publiken är avgörande för en lyckad presentation. Slutligen, glöm inte att lämna utrymme för frågor och diskussioner i slutet. Uppmuntrande interaktion kan göra presentationen mer engagerande. Jag är säker på att din presentation kommer att bli fantastisk med dessa strategier på plats. Tack så mycket. Ditt råd är ovärderligt. Jag uppskattar ditt stöd. Lektion 12. Näringsrika ingredienser. Hej Anna. Har du någonsin undrat över ingredienserna i vår mat? Hej John. Absolut. Det är viktigt att veta vad vi konsumerar. Jag läste nyligen en matetikett som nämnde riktig kyckling. Vad betyder det?
Riktig kyckling indikerar att produkten innehåller faktiskt kycklingkött. Ja, jag förstår. Så det är inte bara en smakämne eller konstgjord ingrediens. Det stämmer. Det betyder att kycklingen som används är äkta och inte en ersättning. Det är lugnande. Det är bra att veta att vi konsumerar riktigt kött. Definitivt. Det är viktigt att prioritera riktiga ingredienser för bättre näring. På tal om näring märkte jag att vissa produkter nämner viktiga vitaminer. Vad betyder det? Essentiella vitaminer avser näringsämnen som våra kroppar behöver för att fungera korrekt. Så dessa vitaminer är nödvändiga för vår allmänna hälsa och välbefinnande. Ja, viktiga vitaminer spelar en avgörande roll för att stödja olika kroppsfunktioner. Det är fascinerande. Kan du ge mig ett exempel på ett viktigt vitamin? C-vitamin är ett viktigt vitamin som stöder immunsystemet. Ja, jag har hört talas om C-vitamin och dess immunförstärkande egenskaper. Absolut. Det är viktigt att få en mängd viktiga vitaminer i vår kost. Finns det några andra viktiga vitaminer som vi bör vara medvetna om? D-vitamin är ett annat viktigt vitamin som hjälper till med benhälsan. Ja, jag har hört talas om vikten av vitamin D för starka ben. Ja, det är viktigt att få tillräckligt med D-vitamin genom solljus eller kostkällor. Jag kommer att se till att inkludera mat rik på viktiga vitaminer i min kost. Det är en bra idé. Att konsumera en balanserad kost är nyckeln till optimal näring. Jag håller med. Det är viktigt att vara medveten om vad vi lägger in i våra kroppar. Lektion 13. Jobbintervjuer. Hej Anna, har du haft några intervjuer än? Hej John. Ja, jag hade nyligen en intervju med ett teknikföretag. Det är viktigt. Hur gick intervjun? Kände du dig förberedd? Sammantaget gick det bra. Jag hade förberett mig genom att undersöka företaget och öva på vanliga intervjufrågor. Det är fantastiskt att höra. Förberedelser är nyckeln till en lyckad intervju. Absolut. Det är viktigt att visa upp dina färdigheter och kvalifikationer. Ställde de några utmanande frågor under intervjun? Ja, de frågade mig om en tid då jag var tvungen att övervinna en svår situation på jobbet. Det kan vara en tuff fråga. Hur hanterade du det? Jag delade ett specifikt exempel och förklarade hur jag löste problemet genom att samarbeta med mitt team. Det är ett bra svar. Att visa lagarbete och problemlösningsförmåga är värdefullt. Tack så mycket. Det är viktigt att ge tydliga och koncisa svar under intervjuer. Det är sant. Att kunna kommunicera effektivt är avgörande. De frågade mig också om mina långsiktiga karriärmål.
Hur närmade du dig den frågan? Vad sa du? Jag uttryckte min önskan att växa inom företaget och ta mer ansvar i framtiden. Det är ett bra sätt att visa ambition och engagemang. Jag tror att det är viktigt att anpassa dina mål till företagets värderingar och vision. Absolut. Arbetsgivare uppskattar kandidater som är entusiastiska över företagets uppdrag. De frågade mig också om mina styrkor och svagheter. Hur hanterade du den frågan? Nämnde du några svagheter? Jag fokuserade på att lyfta fram mina styrkor och nämnde en svaghet som jag har arbetat med att förbättra. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det visar självmedvetenhet och en vilja att växa. Tack så mycket. Det är viktigt att vara ärlig under intervjuer. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde ge några insikter. Nämnde de nästa stegen? Ja, de nämnde att de skulle kontakta mig inom nästa vecka med ett beslut. Det är spännande. Hoppas ni får positiva nyheter snart. Tack så mycket. Jag håller tummarna. Jag kommer att uppdatera er om resultatet. Lycka till! Jag tror på dina förmågor. Håll mig uppdaterad. Lektion 14. Semesterboende. Hej Anna! Har du funderat på var du ska bo under din semester? Hej John. Ja, det finns mysiga bed and breakfast-ställen, strandhotell och till och med semesterbostäder. Det är jättebra. Vilka är fördelarna med att bo på bed and breakfast? Bed and breakfast erbjuder en mer personlig upplevelse och inkluderar ofta en hemlagad frukost. Det låter härligt. Det är trevligt att ha en mysig och välkomnande atmosfär när du reser. Absolut. Bed and breakfast har ofta unik charm och karaktär. Vad sägs om strandhotell? Vad gör dem till ett populärt val? Strandhotell ger enkel tillgång till stranden och vacker havsutsikt. Det är ett stort plus. Att kunna koppla av på stranden utan att resa långt är bekvämt. Definitivt. Många strandhotell har också bekvämligheter som pooler och restauranger vid stranden. Låter som ett perfekt alternativ för en strandälskare som jag. Semesterbostäder är ett annat alternativ värt att överväga. Hur skiljer sig semesterbostäder från hotell och bed and breakfast? Semesterbostäder är vanligtvis privata fastigheter som du kan hyra under en kort period. Ja, så det är som att ha ett hem hemifrån under din semester. Exakt. Semesterbostäder ger ofta mer utrymme och ett kök för självhushåll. Det är bekvämt. Det ger dig friheten att laga dina egna måltider om du föredrar det. Ja, det kan vara ett kostnadseffektivt alternativ, särskilt för familjer eller större grupper.
Jag kan se hur det skulle vara fördelaktigt. Det ger mer flexibilitet. Absolut. Det är viktigt att ta hänsyn till dina preferenser och behov när du väljer boende. Finns det några andra typer av boende som vi borde veta om? Det finns också boutiquehotell, lyxorter och campingplatser för dem som gillar camping. Wow, det finns så många val. Det är viktigt att göra lite forskning och hitta den bästa passformen. Definitivt. Att läsa recensioner och kontrollera plats och bekvämligheter är viktigt. Tack så mycket. Dina insikter om semesterboende är till stor hjälp. Lektion 15. Engagera sig i meningsfulla konversationer. Hej Anna, jag kunde inte hålla med mer. Det är fantastiskt att diskutera dessa frågor tillsammans. Hej John. Jag tror att meningsfulla samtal kan bredda våra perspektiv. Absolut. Det hjälper oss att få nya insikter och lära av varandra. Det är viktigt att ha öppensinnade diskussioner och överväga olika synpunkter. Jag håller med. Det uppmuntrar kritiskt tänkande och främjar en djupare förståelse. Att diskutera viktiga ämnen gör det också möjligt för oss att utmana våra egna övertygelser. Det är sant. Det hjälper oss att växa och utvecklas som individer. Det är viktigt att skapa ett säkert och respektfullt utrymme för dessa samtal. Definitivt. Alla ska känna sig bekväma med att uttrycka sina åsikter. Aktivt lyssnande är nyckeln under dessa diskussioner. Det visar respekt och empati. Absolut. Det är viktigt att lyssna på andra utan att avbryta eller döma. Att ställa tankeväckande frågor kan också berika konversationen. Det är en bra poäng. Frågor hjälper oss att fördjupa oss djupare i ämnet och utforska olika vinklar. Att dela personliga erfarenheter och anekdoter kan göra konversationen mer relaterad. Ja, personliga berättelser lägger till djup och skapar en koppling mellan deltagarna. Det är viktigt att använda ett tydligt och koncist språk för att uttrycka våra tankar. Jag håller med. Effektiv kommunikation säkerställer att våra idéer förstås. Att bygga vidare på varandras idéer kan leda till en mer samarbetsvillig diskussion. Det är sant. Det gör att vi tillsammans kan utforska ett ämne och generera nya insikter. Det är okej att respektfullt vara oense. Olika åsikter kan väcka intressanta debatter. Absolut. Vi kan lära av varandra även när vi har olika synpunkter. Att sammanfatta huvudpunkterna i slutet av konversationen hjälper till att stärka de viktigaste takeaways. Det är en bra övning. Det säkerställer att vi lämnar konversationen med en tydlig förståelse. Att reflektera över konversationen efteråt kan ytterligare fördjupa vårt lärande. Jag kunde inte hålla med mer. Självreflektion hjälper oss att internalisera och tillämpa det vi har diskuterat.
Lektion 16. Dagligvaruhandelsplaner. Hej Anna, jag måste shoppa idag. Vad behöver du köpa? Hej John. Jag måste köpa lite färsk frukt och grönsaker för veckan. Vad sägs om dig? Vad står på din inköpslista? Jag behöver lite ägg, bröd och mjölk. Jag håller på att ta slut på dessa väsentligheter. Något annat du behöver? Ja, jag måste också fylla på mitt skafferi med ris, pasta och konserverade bönor. De är mångsidiga ingredienser att ha till hands. Har du några andra saker på din lista? Förutom grunderna planerar jag att köpa lite kyckling, tomater och sallad till sallader. Jag vill göra hälsosammare måltidsval den här veckan. Vad sägs om dig? Några specifika måltidsplaner? Det låter bra. Jag planerar att göra en grönsaksrör och en linssoppa den här veckan. Så jag behöver ingredienser som morötter, paprika, lök och linser. Har du några recept i åtanke? Dina måltidsplaner låter läckra. Jag funderar på att göra spaghetti med marinarasås och grillad kyckling. Det är en enkel men ändå tillfredsställande maträtt. Några andra saker du behöver lägga till i din lista? Tack så mycket. Dina måltidssidor låter också välsmakande. Jag tror att jag är klar med min inköpslista. Finns det något annat du behöver köpa? Jag tror att jag har allt täckt också. Jag ska se till att dubbelkolla innan jag går till affären. Det är alltid bra att vara organiserad. Föredrar du att shoppa i en specifik livsmedelsbutik? Jag brukar gå till snabbköpet nära min plats. Det är bekvämt och har ett brett utbud av produkter. Vad sägs om dig? Har du en föredragen livsmedelsbutik? Jag brukar gå till en närliggande marknad. De har ett stort urval av färskvaror och det är ett lokalt företag som jag gillar att stödja. Okej, jag ska börja förbereda mina shoppingväskor. Redo att gå? Absolut. Jag ska ta mina återanvändbara väskor också. Låt oss gå ut och hämta våra matvaror. Ha en produktiv shoppingresa. Tack så mycket. Låt oss göra det till en lyckad resa. Ha en fantastisk tid att shoppa och ses snart. Lektion 17. Ursprung och resor. Hej Anna, det är bra att höra. Var kommer du ifrån? Hej John. Jag är ursprungligen från Kalifornien. Och du? Åh, det är intressant. Jag är från New York. Så, Kalifornien, va? Hur är det där? Kalifornien är fantastiskt. Den har vackra stränder, fantastiska berg och ett perfekt klimat. Det finns alltid något att göra och utforska. Wow, det låter som en drömdestination. Jag har alltid velat besöka Kalifornien. Vilka städer har du bott i? Jag har bott i San Francisco och Los Angeles. Båda städerna har sin egen unika charm och attraktioner. San Francisco är känt för Golden Gate Bridge, medan Los Angeles erbjuder en livlig underhållningsscen. Det är fantastiskt. Jag har hört så mycket om San Franciscos ikoniska bro. Och Los Angeles, med Hollywood och alla kändisar, måste vara spännande. Vad fick dig att flytta från Kalifornien? Väl,
Jag flyttade för arbete och också för att uppleva en annan livsstil. Jag ville utforska nya möjligheter och fördjupa mig i en annan kultur. Det är ett modigt beslut. Det krävs mod att lämna din komfortzon och våga sig in i nya territorier. Hur har din erfarenhet varit hittills? Det har varit ett ganska äventyr. Jag har träffat nya människor, provat nya livsmedel och lärt mig så mycket om olika kulturer. Det har varit en värdefull inlärningsupplevelse för mig. Det är underbart att höra. Att resa och bo på olika platser kan bredda våra perspektiv och lära oss så mycket. Har du rest till något annat land? Ja, jag har. Jag har haft turen att besöka flera länder i Europa och Asien. Varje land hade sin egen unika skönhet och kulturarv. Det är imponerande. Att resa till olika länder måste ha utsatt dig för olika traditioner och seder. Har du några favoritdestinationer? Det är svårt att välja bara en. Men jag blev helt förälskad i Italien. Den rika historien, konst och utsökt mat gjorde det till en oförglömlig upplevelse. Italien är definitivt på min bucketlist för resor. Konsten och köket är kända över hela världen. Jag ska se till att besöka någon dag. Några andra platser du rekommenderar? Grekland är en annan måste-besöksmål. De gamla ruinerna, pittoreska öarna och lokalbefolkningens varma gästfrihet gör det till en verkligt magisk plats. Grekland låter otroligt. Jag har alltid varit fascinerad av forntida civilisationer. Jag kommer definitivt att överväga det för mina framtida resor. Tack för rekommendationen. Lektion 18. Utforska nattmarknader. Hej Anna, har du upptäckt någon bra gatamat i den här staden? Jag hörde att nattmarknaderna är de bästa platserna. Hej John! Ja, nattmarknaderna här är fantastiska. Du kan hitta ett brett utbud av läckra gatumatalternativ. Det låter fantastiskt. Kan du rekommendera någon specifik nattmarknad som jag bör besöka? Absolut. Riverside Night Market är en populär marknad. Det är känt för sin livliga atmosfär och läckra matstånd. Det låter som ett bra ställe att börja. Vilken typ av mat kan jag förvänta mig att hitta där? Du hittar en blandning av lokala och internationella rätter. Från traditionella snacks som dumplings och spett till exotiska rätter från olika kulturer. Det är spännande. Jag är alltid redo för att prova nya smaker. Finns det några måste-prova-rätter du skulle rekommendera? Prova definitivt den lokala specialiteten. Sia Long Bao. Det är en typ av soppklimpning fylld med smakrik buljong och kött. Det är en publikfavorit. Sia Long Bao låter utsökt. Jag ska se till att prova det. Finns det något annat jag inte bör missa? Glöm inte att prova stinky tofu. Det kan ha en stark lukt, men smaken är unik och förvånansvärt härlig. Stinky tofu, va? Jag är fascinerad. Jag ska ge det en chans. Finns det några vegetariska eller veganska alternativ tillgängliga? Absolut.
Många matstånd erbjuder vegetariska och veganska rätter. Du kan hitta läckra alternativ som grönsaksvårrullar, tofurätter och smoothies med färsk frukt. Det är jättebra. Det är bra att veta att det finns alternativ för alla. Kan jag välja min plats på nattmarknaden? Generellt sett har nattmarknader öppna sittplatser där du kan sitta och njuta av din mat. Vissa bås kan också ha små bord och stolar i närheten. Det är bekvämt. Jag ser fram emot att njuta av maten medan jag njuter av nattmarknadens livliga atmosfär. Det är en upplevelse du inte kommer att glömma. Kombinationen av utsökt mat, levande musik och livlig energi gör det till en minnesvärd utekväll. Jag kan inte vänta med att utforska Riverside Night Market och njuta av gatamat. Tack för rekommendationerna. Du är välkommen. Njut av ditt matäventyr och ha en fantastisk tid att utforska nattmarknaden. Jag ska. Jag är säker på att det kommer att bli en otrolig kulinarisk resa. Jag ska låta dig veta hur det går.